Oj jävlar. Det går fort när det är gott. Fy fan, det var sjukt. Jag gillar att jag har ett men som ni ser så tycker jag att jag klarade en hel Subway på 5 minuter. Eller oj, fy fan vad du är äcklig. Alltså då sträck kolla. Alltså 9 slices är fan bra. Lugnt, men fy fan, jag är så jävla mätt nu. Där kom den, så där ja. Nu kan man fylla på igen. Nej men fy fan vad gott. Dunder måltid. För vatten är så jävla gott. Vatten är min favorit. Där kom det. Ni får ha det bäst och glöm inte att prenumerera och följa min så. Okej, nu går vi över till burgarna. Jävlar i min låda. Alltid. Jag sparar alltid till min. Fy fan. Så, jag brukar. Jag har ätit 9 stycken. Faktiskt vill jag. Shit, pommes frites. En grej skulle jag faktiskt. Har jag beställt kläder för typ 3000. Fy fan.